Vi är unika med att ge 2-årsgaranti på våra objekt som vi kallar begagnad båtgaranti. I övrigt så har vi en fin anläggning på Lidingö, fullservicevarv, som är, ja, vad tar det, en kvart från stan. Här har du även möjlighet att förvara båten inomhus, utomhus på vintern. Tvätt, polering, allting. Sommartid erbjuder vi även plats i sjön. Vi säljer nya båtar från Viggo, AMT, från Capelli, från XO, Kawasaki och sen säljer vi utombordsmotorer från Suzuki. Och för dig som har en båt i dagsläget så kan vi givetvis byta in den. Vi säljer mycket begagnat. Och vi hjälper även till då förstås med försäkring, finansiering etc. Vi vill sälja bra båtar. Innan vi säljer en båt går vi alltid igenom den noggrant. Om det är eventuella åtgärder som behöver göras, något som behöver bytas ut, repareras eller vad det än kan vara, så gör vi det innan försäljningen för att säkerställa att allt är bra och att du som kund köper en fungerande, fin båt.